Lindberg får denna. Och då välkomnar vi fram dem. Applåder från publiken också, precis som det ska vara. Stort grattis, Christian. Tack så mycket. Förvånad? Nej, det var jag väl inte. Jag var väl lite optimistisk på förhand då, om det vart liksom rätt för oss, och det blev det ju. Det var ju inte så många hästar emot. Var det kanske ett plus för er, eller tack vare att ni fått så tillägg? Så var det ju. Och det löste sig bra, och vi fick ett bra lopp och sådär, men hon gjorde det väldigt bra. Det gick fort till slut och sådär, och hon avgjorde på bra vis, tycker jag. Upploppet ner för att den schabblade lite grann där invändigt och höll på att galoppera, och då kunde ni koppla greppet. Men det kom ju ett ekipage lite längre ut. Hade du lite krafter kvar utifrån att den skulle komma lite för nära? Ja, jag hade nog lite grann kvar, men som sagt, den gick bra och så. Men vi hade den på behörigt avstånd i alla fall, så att det kändes lugnt hela vägen in. Kan du berätta lite grann om den här treåringen? Du har ju mest suttit i sulken, men du har ju suttit i sulken alla tre starter så att säga hittills. Ja, nej, jag har inte så mycket mer koll än där man kan läsa sig till. Utan det är ju Henrik och Veronica och Malin som sköter jobbet, så att säga. Så, men hon har ju uppträtt väldigt förnuftigt de här starterna hon har gjort, och visar fin utveckling, tycker jag. Men du, då säger vi stort grattis till dig, och sen får vi se om vi kan prata lite grann med Malin också om... Hon vill prata lite grann om Wilma Wini som segrar. Ja, Malin är inte här idag. Malin är inte här idag. Då får du hoppa in. Det är Henrik. Är det ett ägare? Ja. Härligt, härligt. Du... Min syster är Malin. Ja, du får så pass till och med. Ja. Berätta lite grann om Wilma Wini då, resan, just om den här fina treåringen. Ja, hon är helt outstanding alltså. Hon är okomplicerad. Helt okomplicerad, ingen krångel alls? Nej. Ja, men det är väldigt så de ska vara. Hon gör kanske fjärde starten idag, och hon har varit på banan 7 gånger totalt kanske. Snabblärd också? Ja. Härligt, det är väl lite så de ska vara helst när man håller på med treåringar. Ja. Du, hur firar man det här nu efter en midsommarseger? Ja, jag vet inte. Får vi se ikväll. Ja, men du, det kanske blir lite roligt när man kommer hem ikväll. Stort grattis. Ja. Tack så mycket. Och det säger vi till kretsen alltså kring Wilma Wini som inleder i hela alldeles strax.